Hello everyone, just want to let you know that I have now YouTube membership page in my channel. So click on that blue button next to the subscribe button. You can see all the perks I have right now. Thank you very much, enjoy the video. Det är en gammal Asea av året där tidigare. Förvirrad. Igen. Det tar evighet innan jag går igång. Okej, Stena nu. Ska vi ta den här. Lindhagensgatan 76. Och där är den där. Den här såg ut här för 2 år så. Den är från 2013. Ja, det är ju trist. För sent. Varför gör den så här så? Okej, silent ride up. Tröga dörrar. Testa den våningen. Vi ser här. Stopp i den våningen. Det är bra här. Thank you.